Hej, Patrik här från Sportform Center. Idag tänkte jag visa en sån här riktigt jäkla jobbig flåsövning. Jag kallar den Mountain Climbers på Flowing. Och till den så behöver man få en sån här Flowing-matta. Har man inte det så funkar det bra med raggsockar på ett parkettgolv. Eller ibland finns det sån här pads som man kan använda på golven och så vidare. Men någonting så att det liksom glider lite grann med fötterna. Jag börjar med att sätta tårna på de här padsen. Sen brukar jag sätta mina händer ganska nära den här mattan. Och sen kommer jag upp i som en startposition som jag skulle springa ett 100 meters lopp eller så vidare. Här är det viktigt att jag liksom har aktiva axlar så jag pressar nästan isär skulderbladen. Och sen att jag behåller liksom spänning i magen så att jag inte faller ner för mycket här utan jag är här uppe. Sen då är tanken att jag ska skifta benen här och att jag ska göra det så snabbt jag bara kan. När man gör den här i som intervallform så brukar liksom kvaliteten i övningen gå neråt hela tiden såklart. Och så till slut ser de kanske inte de bästa ut. Men det jag försöker berätta för mina klienter är att de ska försöka i alla fall fokusera på att ha lite lätt spänning i magen hela tiden. Även om det blir tufft för man ska andas och så vidare. Men det jag vill, det är att det är benen som jobbar, att det inte händer så mycket liksom i själva överkroppen. Så om jag tänker att jag har de här aktiva axlarna, den här lite lätta spänningen i magen, då kan jag liksom fokusera mer på själva rörelsen i benen. Och det som brukar kännas, det är rumpan och framförallt framsida lår brukar kännas rätt bra. Jag brukar lägga in en del cirkelträningspass och så ibland kör man så här som en Tabata-grej 20-10 eller 30-10 eller ja. Något sånt där. Och så brukar jag liksom mana på folk så att det blir högt tempo. Det är det som liksom, det är det som dödar så att säga. Så alltså. Händer någonstans framför lådan. Aktiva axlar. Spänn magen. Och sen börjar jag att trycka på. Och då gäller det att hålla. Tempo. Testa jättegärna här nästa gång du är på gymmet och vill bli riktigt trött. Och sen så när du har testat den, berätta gärna för hur den kändes. Prenumerera på YouTube och följ oss på Instagram och så. Ja, du vet. Du vet vad som gäller. Ha det bra.